Dagens slagomstämning av lag röd, så har vi Mackan, Martin, Hugo, Matan, Leo, Marcus, Hassel, Tobbe, Permitet, Claes, Noah, Viktor och Ture kommer tillbaka till Vitsna. Lagen kan även mäta målskytt nummer 4-10, assisterad av nummer 15, Albin. Nummer 22, Martin, utan assist.
2-1, målskytt 4, utan assist. Ledning med 3-2, målskytt nummer 15, Albin, assisterad av 4, Theo. Thank you.
Rising. Och då kan vi äntligen dra lag och vit slaguppställning. 4 Theo, 15 Albin, 19 Ilja, 29 Hannes, 2 Edwin, S, 11 Nils, 34 Ludde, 33 Mellan, 23 Mellan, 33 Vincent, 8 Edwin, Nilsson, 24 Sixten och 3 Mattias Martini. Thank you.
4-3, målskytt 4, Pio, assisterad av nummer 15, Albin.